Okej, ska vi se. Vad hade vi mer här då? Påse med plåster eller kompostpåse? Plåster. Plåster. Det här plåsterpaketet använder man på Östra sjukhusets akutmottagning. För 2 år sedan ungefär, så i mitt jobb som projektledare på Tilt. Jag sitter där 9,5 stenkast bort. 9,5 stenkast. Hur långt är stenkast förresten? Så långt som en medelmåttig person kan kasta en sten, en medelmåttig sten. Which means, ja, 30-75 meter. Which means 52,5 meter. Jag sitter 900 meter bort där ungefär. Det är också en fråga om perspektiv. Ett stenkast liksom. Hur använder man det? Om du frågar en mäklare till exempel, vad ett stenkast från havet, det är 962 meter tydligen. Så det där tycker jag är väldigt intressant. Alltså hela tiden ha med sig här. Utifrån vilket perspektiv definierar man små saker och stora saker. I det här fallet, med den här plåsterburken, så handlar det om att det jag gör till vardags på Tilt är att hjälpa konstnärer att få plats på arbetsplatser under ett år, en dag i veckan, för att injicera nya perspektiv, för att jobba med idéutveckling, för att jobba med motivation, för att se nya saker, för att känna att man kan göra de här perspektivskifterna som jag kommer att prata om idag på något sätt, att hjälpa oss med tekniker för, ja men, hur får vi de här nya idéerna, hur får vi den här nya kraften att hitta liksom lösningar. Och i det här projektet som vi gjorde då 2010, så frågade vi Malin Bellman som är konceptkonstnär. Malin Bellman jobbar med konceptuell konst, och det handlar ju inte då om att man gör en tavla eller att man gör ett ljudkonstverk eller att man dansar, utan konceptuella konstverk handlar ju om att få oss att se vår verklighet på ett nytt sätt, att få oss att reflektera kring den vardag vi befinner oss i, oavsett om det är arbetslivet eller om det är privatlivet. Och i det här fallet så satt Östra sjukhusets akutmottagning i en situation där man hade varit tvungen att stänga akutkliniken på nattetid i sommaren 2010, för att det fanns helt enkelt inte underlag att jobba kvar där. Folk var så fruktansvärt stressade av den arbetsmiljön. Ni kan ju tänka själva hur det är att jobba på en akutmottagning, att det är extremt högt tempo, det är extremt stort ansvar, det är väldigt hög stress. Utöver det, i det här läget, så hade de jobbat med omstruktureringar, de hade lite svajigt chefsunderlag, det fanns liksom förtroendebrist, det fanns inte tid att prata om saker på den här arbetsplatsen, det var bara göra. Så med åren så hade man hamnat i ett dödläge där man till slut tappade förtroende för hela platsen och folk slutade jobba där. Och då frågade VG Region där om vi ville hjälpa dem med att se på den här situationen från någon typ av nytt perspektiv, för de hade försökt med de flesta reguljära chefsprogram man kunde hitta på. Och vad Malin Bellman gör då när hon kommer dit och är där en dag i veckan, det är ju att hon ställer frågor som ingen annan har ställt förut. Hon utmanar den här gruppen på sätt som ingen annan har gjort. När hon har varit i 2 månader och träffat alla i personal, träffat chefer och fått dem att liksom reflektera kring, eller framförallt när hon har fått känna vad är det här för arbetsplats, vad är det för kommunikationsmönster man har, vad är det för maktkonflikter som finns här, så gör hon analysen att det här gänget behöver, det är någon typ av omskakande handling som får dem att reflektera kring, inte deras egen stress, utan att titta på arbetsplatsen utifrån patientens perspektiv. Det är lätt att säga, och det hade de sagt på alla utbildningar som den här personen hade gått. Alla vet ju om detta, att vi måste jobba med patientfokus, det är ingenting nytt. Det är bara lite ibland väldigt svårt att göra det i realiteten. Så vad Molly Bellman gör då efter 2 månader, säger så här: jag kommer att utsätta er för ett projekt som heter 100 timmar på akuten. Jaha, säger folk då, vad är det för någonting? Jo, jag vill att ni är ungefär 100 stycken på den här avdelningen. Och då var det alltid från USK, undersköterska, till överläkare. Ni ska vara med och lägga tillsammans 100 timmar på en brits i privata kläder, på arbetstid, totalt passiva 100 timmar ska ni ligga där och bara vänta. Och det var liksom fruktansvärt provocerande för den här gängen. För de kunde tänka sig mycket saker, men i ett stressat läge där alla var helt slut, så var liksom det var liksom syntax error att be dem att ligga stilla och inte göra någonting. Så det projektet höll på att gå i kvav. Det kändes som att folk kommer aldrig göra det här. Vad som hände var att de sakta men säkert fick dem att börja leka med tanken på vad som skulle hända. Och sen var det någon undersköterska som började göra det här. Hon tog emot till sig laser där på bänken. Hon sa det efteråt, att skrev en dagbok om det här och det fick alla göra. Hon sa det att det här var den längsta timmen i hela mitt liv. Det var något fruktansvärt
fruktansvärt plågsamt att ligga där och bara vänta och bli så akut medveten om blinkande lysrör i taket som inte har bytt sedan 82, färg som flagnar, överläkare som talar in på journaler utan att stänga dörren, en mängd med människor som rusar förbi en utan att lägga märke till. Man har legat där i kanske 50 minuter och ingen har ens frågat hur har du det, och man har hört folk bakom en ligga och skrika i smärta över benbrott utan att någon liksom tar hand om dem eller ens liksom lägger märke till dem. Så någonstans i liksom linje med att bli medvetandegjord om hur tänker patienten, och då handlar det inte om att de blir medvetandegjorda i huvudet på något chefsutbildningsmässigt sätt, utan de fick den här känslan i magen att det är rätt jobbigt att ligga här som patient helt enkelt. Och i kombination med att jag gjorde en massa andra projekt som på ett eller annat sätt belyste det här fenomenet då. Till exempel så monterar hon en stor vävstol i entrén där man anmäler sig. När man kommer in med hjärtflimmer så skulle man väva. Skulle man titta på när överläkaren satt och vävde. Och då var det så här, jaha, hur ska vi få överläkaren att lägga tid på att väva när folk dör av hjärtattack? Det var också en väldigt svår utmaning för dem att komma liksom till ro med. Men lite då och då, lite pö och pö, så växte den här väven. Folk hade börjat göra i liksom en pansant, så hade de börjat liksom dra några tag med den här liksom vävstolen. Och sen plötsligt var det någon som hade börjat väva in sådana här strimlade patientjournaler, och då växte det väldigt snabbt. Och kom det in liksom katetrar och det kom in liksom blodiga bandage, och plötsligt hade man en 4,5, ska bara lysa lite snart, 4,5 meter lång värdegrundsväv över livet på akuten. Det är blod, svett och tårar. Och lite kiss. Och det här på något sätt är en symbol för livet på akuten. Och kombinationen då, om ni tänker liksom att ligga 100 timmar på en bår, känna hur är det var patient, i kombination med vad är det som krävs för att jobba här. Det krävs någon som tål blod, svett och tårar och lite kiss. Så fick man en kombination av yrkesstolthet, man fick en massa snack mellan avdelningsenheter som aldrig pratade med varandra. Det var extremt mycket frustration som fick förlösas i en eller annan konstruktiv konstnärlig riktning. Och efter det här året så fick man en väldigt stark känsla för att vi var med och tävla om bästa arbetsplatsen i någon Sahlgrenska sjukhusområde. När vi började jobba med dem, det var de tredje sämst i regionen rankade. Och när vi då slutade med dem efter ett och ett halvt år så vann de då priset för bästa arbetsplats i Sahlgrenskas sjukhusområde. Säg någonting om att mjuka frågor som de här är ofta väldigt, väldigt hårda. Och det går jag igång på. Det är ett perspektivskifte som jag tycker är helt makalöst. Att på något sätt ge dem den bästaste medicin de kunde få, att stanna upp och sluta göra grejer i stress. För att det var enda sättet för dem att backa från sin dagordning och se någonting nytt och byta perspektiv. Okej. Okay. Parkour, handla, Östra sjukhuset och 100 timmar på akuten. Nu ska vi se, vad har vi här då? Vi kan ta en stor grej. Vill ni ha den? Pirran eller mineralvattnet?